De senaste årtiondena har det hänt en hel del med diabetesbehandling och i en ny studie så har Per-Ola Karlsson, professor i medicinsk cellbiologi fått lovande resultat. Det här är första gången som någon har lyckats transplantera insulinproducerande celler till en annan individ utan immundämpande läkemedel. Det som är speciellt är att den behandling vi har haft vid typ 1-diabetes sedan 1920-talet, det är insulinbehandling. Över åren har ju behandlingen förbättrats, man har fått snabbverkande, långverkande insulin och till och med också sensorstyrda insulinpumpar. Men eh, vi har inte kunnat erbjuda någon bot. Förhoppningsvis kan vi med det här nya konceptet vi jobbar med kunna erbjuda bot i framtiden. Och det vi har gjort är att vi har kunnat transplantera insulinproducerande celler från en donator till en mottagare med typ 1-diabetes utan att använda immundämpande läkemedel hos mottagaren. Hur har ni lyckats med det här? Det har vi gjort genom att vi har genmodifierat de här insulinproducerande cellerna på tre olika sätt innan vi har transplanterat cellerna. Och genom att göra de här genmodifieringarna så upptäcks inte cellerna av immunförsvaret. De går under raden kan man säga för immunförsvaret. Hur har det gått hittills? Hittills har det sett väldigt fint ut. De här cellerna är transplanterade i början av december och cellerna fortsätter att fungera, fortsätter att leva och vi kan följa funktionen med insulinproduktionsmätningar och också med magnetkameraundersökning kan vi då se det här transplantatet. Nu går forskarna vidare med nästa steg på vägen mot behandling av typ 1-diabetes. Det här är ju en, en första eh, studie i människa eh, och vi har i det här fallet använt eh, celler från en organdonator. För att kunna få fram väldigt många celler, vilket krävs för att kunna behandla många individer med typ 1-diabetes, så kommer vi att behöva utgå från stamceller. Att ta fram insulinproducerande celler från stamceller och framställa en genmodifierad läkemedelsprodukt som kan användas till väldigt många individer. Det är nästa steg.